Magnus Abrahamsson och Jocke, Andreas Olsson och bakdelen heter Johnny och Mats Engström. Så är det. Här. Som är tag i varje fall. Ska han fortsätta med den här finalen? Där har vi en gentleman som verkligen hittar runt på västra banan. Robinson gör en liten miss. Nu kommer Engström på insidan av Olsson på borta. Vi backar tillbaka ner igen. Olsson håller in positioneringen. Samtidigt som Fokker och kommer in på målkurvan här under det första varvet. Magnus Abrahamsson, fjärde platsen, där får vi in